If you want some. Billiga FIFA 17 coins. Då ska ni gå in på igvote.com som är en billig, säker och snabb sida och använda med rabattkoden OZZAR. Så får ni 6% rabatt på ert köp. Tjena allihop och välkomna till en ny video och min nya serie som kommer kallas för FIFA-kungen. Och det är helt enkelt att jag möter er subscribers, prenumeranter. Eftersom jag inte kan, eller kan, spela wagers kan jag, men nästan ingen som går med på wagers för de tror man blir bannad, men vadå men? Så alltså har jag valt att möta prenumeranter istället om pengar istället för coins. Så att det kommer helt enkelt likna lite KSI's, eller det är ungefär som KSI's I bet you can't beat me. Att första matchen kommer jag lägga 50 kronor, andra matchen kommer jag, om jag vinner, kommer jag lägga 100 kronor annars. Så, ja, till exempel, om jag vinner första så höjs det till 100 i andra, om jag vinner tredje höjs det till 150, men förlorar jag går det ner till 50 igen, så att så fort jag förlorar börjar allt om. Och om jag vinner 10 matcher i rad, eftersom jag vann 1000 wagers förra året i rad, så kommer jag alltså 500 kronor och vinner den matchen. Kommer jag börja om på 50 igen. Så att jag tror ni fattar hur det funkar. Jag kommer möta någon random på Twitter som heter FC_Ponta. Så att om ni vill möta mig, jag kommer möta vem som helst som prenumererar, som har antingen Xbox eller PlayStation. Idag körde jag Xbox, så jag mötte någon som hade Xbox. Men vill ni möta mig, följ mig på Twitter och Sardodi, så går vi in till första matchen. 50 kronor förlorar, kan jag förlora om jag förlorar denna, och om jag vinner höjs nästa match till 100. Så jag tror ni fattar hur det funkar. Så att om ni gillar det här och vill se mer av det, eller gillar ni, har inte sett, men om ni vill se mer av det här, tryck på gilla-knappen så ser jag att gillar det. Så att går vi in till första matchen. Okej, okay, första matchen, 50 kronor bara egentligen. Så helt okej okay lag. Butland och Bailly är egentligen hans bästa spelare, och Sterling. Så är Aguero, snälla Aguero. Ah, fan vad nära det att Aguero kommer igenom tidigt. Och där har vi Sergio Kun direkt, fri, inte fri riktigt men nästan. Aguero! Hur fan kunde Butland rädda den? Bra, bra Kevin De Bruyne. Ah, bra Kevin, ah nu blir det mål. Bra Kevin, ah vad fan, nu går det inte missa, jajamän, 1-0 Kevin De Bruyne, första målet i serien. Fan vad bra, 1-0. Bra, här kommer Aguero, sett 2-0. Ah vad fan, den här jävla battlen då Aguero, det är ingen bra kombo, okej. Okay. Direkt efter det där. Ah, där kommer Småling, jajamän, 2-0 Småling. Jag fattar inte varför det blivit så enkelt att göra mål på hörner just nu. Bra, ja, ja. Ah, där har vi. Inte mål, där har vi. Ah, men vad fan. Ah, vem var det som var offside? Ja, men hur? Ja, det här blir väl inte så jävla enkelt när det blir sånt där. Bra Aguero. Kör nu. Ja, fan, sätt Aguero. Aj, men Aguero 3-1. Så när man mest behöver honom, då visar han sig Aguero 3-1. Äntligen blåser han för paus. Ni ser ju själva, vi har ändå haft en del målchanser, kunnat göra några till. Ja, fan, han har ju spelat. Bra, höll jag på att säga att ni gjorde han det där. Fan, kom igen nu. Ah, kom igen, där har vi, jajamän, sett 4-1 nu De Bruyne. Hepp, det vill han inte. Ja, det där var en jävla, det där var en indianare med stort i. Fy fan att vi ger bort ett mål. Nu Costa. Snälla nu Diego Costa. Ingen offside. Nej, det var det inte, men han gjorde inte mål ändå. Bra Costa, snälla Diego Costa, jajamän, nu ska vi inte släppa in några mer mål och göra det spännande. I alla fall sätta minst ett till. Det hade kunnat vara enkelt att stå 4-0 om jag hade bara koncentrerat mig ordentligt i besvaret. Men det, av någon, ni ser ju, det går inte. Ja, det går ju inte att försvara. Bra Courtois, kommer Aguero mot Clichy, han är mycket snabbare än Clichy. Kom igen Aguero. Ja, men vad fan gör han? Siktar i botten och han vill skjuta på första. Ja, där har vi Diego. Jajamän, där har vi 5-2. Äntligen gör vi femman. Nu måste matchen vara säkrad också. För småspelet vart som rena rama Arsenal i, när de inte är som bäst. 5-2. Slipper ge den här spelaren 50 kronor. Så nu är vi uppe i 100 kronor tills nästa match och nästa episod. Okej, okay, så det här var första episoden av FIFA-kungen och
Det gick ganska bra, vi förlorade inte 50 kronor som var egentligen målet. Så nu kommer nästa match gå upp till 100 kronor som... Ja, jag tror ni... Om ni gillar idén, gillar videon, så att ni gillar och vill se mer. Och tack för att ni kollade på videon och ha det.